Vadå, så du vill ha det så här då? Jag har sagt, jag ligger här, det är bara att prata. Jag kan lyssna med båda mina öron. Ja, men lyssna då. Och kolla på mig medans. Nej, men jag ligger jätteskönt så här. Det är bara att prata. Men, när jag pratar vill jag att du lyssnar till mig när jag pratar och att du ser på mig. Ja, jag ser det väldigt bra härifrån. Alltså, det där funkar inte på mig. Ja, så vi ska bara skita i det här då. Alltså, jag tror inte att den enda fattat ett piss. Ja, men då kommer jag exakt som du. Berätt nu, du ska säga katta. Alltså, jag skiter i detta. Jag vill ut. It's your call. Du gör precis som du vill. Jag säger att jag hör med båda öronen. Ja, men alltså, du kan inte komma och be om förlåtelse sen, när du vill. Nej. Okay. Nej. Alltså, tror inte att jag någonsin kommer förlåta dig för det här. Alltså, jag kommer aldrig se dig i ögonen längre. Stäng dörren efter dig. Nicky Stockholm vänder sig inte om för någon. Vad gör du? Vad går och lägg dig? Ja, men det var ju det jag tänkte göra. Du vänder om när jag pratar till dig. Du vänder... Vad är det som ska jag säga nu? Du vänder om när jag pratar till dig. Nej, vänta. Vad var det som ska jag säga då? Ta med dig. Rosa, du vet mycket väl att jag har mycket mamma problem.